Hej och välkomna till MSBGolf.se's Online Academy. Jag står här återigen med Fredrik Lindblom. Och videorna vi gjorde på Brohof, vi delade med oss av din grundläggande filosofi, dina grunder, så att säga, Fredrik, för närspelet har ju varit extremt populära. Och jag tänkte vi vill ta det här ett steg lite längre. Jag menar, har vi bra grunder, bra koll på uppställningen, bra koll på själva förståelsen för slaget, så vet jag också att du har lite checkpunkter du tittar på när det gäller alla golfare där ute. Vill du berätta mer om det? Absolut. Det är tre checkpunkter som jag använder mig av. Egentligen den största delen när jag lär ut rörelsen till mina elever och när jag kollar på min egen, mer eller mindre. Så som du sa, grunden måste vara bra, uppställningen måste vara bra. Och sen i själva rörelsen, den första checkpunkten är när klubban är parallell med marken i baksvingen. Här vill jag att händerna är precis ovanför tålinjen. Mm. Vi vill inte att händerna är för mycket innanför kroppen eller för mycket in till höger eller för mycket utanför. Anledningen är att vi börjar med händerna ungefär vid tålinjen, och om vi jobbar händerna utåt i baksvingen eller för långt från tålinjen, då måste den komma tillbaka. Så det är en stor justering som man måste göra ner svingen, vilket som är väldigt svårt i ett pitchslag, för det är en väldigt liten rörelse. Mm. Gör man det i svingen, då har man rätt lång tid att kunna göra justering med en pitchning. Om du får händerna så där mycket ut, måste de komma ner rätt snabbt tillbaka till tålinjen. Så att första checkpunkten är halvvägs, parallell med marken, händerna ovanför tårna, och sen att klubbhuvudet har mycket loft i sig. Om klubbhuvudet är mer öppet, då är bouncen mer exponerad. Mm. Och det är det vi vill i rörelsen för att kunna använda den. Om klubbhuvudet är, som det är väldigt vanligt, för stängt, då är framkanten av klubban exponerad och den kommer gräva varje gång. Om man får lite mer loft i bladet, då kan du svinga ner klubban och jobba mer med bouncen. Så att händerna ovanför tålinjen och känna att tån av klubban egentligen pekar mera rakt upp för att exponera bouncen. Ja. Det är första checkpunkten. Sen den andra är impact. Vid impact vill jag känna att jag inte har för mycket skaftlut först och främst. Så vi riktigt får en bra release ner till bollen. Återigen för att kunna använda bouncen. Om du har för mycket lut i skaftet kommer leading edge gräva igen. Så att vi måste se till att du har mindre skaftlut och att kroppen är i position så att du kan bottna ut lite framför bollen. De flesta spelare tenderar att falla tillbaka lite för mycket på högerfoten och då kommer du bottna ut bakom bollen. Så att mindre skaftlut, känna att händerna är mer ovanför klubbhuvudet istället för mycket framför klubbhuvudet, och sen känna att kroppen är mer vänster i träffen och inte luta bakåt. Mm. Så det är den andra checkpunkten, och sen den tredje är slutpositionen. Som jag kan slå till den kameran där. I slutpositionen vill jag att händerna, först och främst armarna, är rätt avslappnade. Och att händerna är mer i mitten av kroppen. Och att vinkeln på klubbhuvudet matchar vinkeln på överkroppen. Så vi går igenom lite snabbt. Först och främst vill jag att armarna är avslappnade. Så att du kan verkligen behålla avståndet som klubban är från kroppen. Om du för till exempel sträcker på armarna för mycket i nedsvingen, då kommer du gå ner i marken för mycket. Yep. Eller om du drar åt i klubban för mycket så kommer du toppa bollen. Eller missa bollen i vissa fall, eller hur? Exakt. Så att om armarna kan vara avslappnade, då är det mycket lättare att kontrollera det avståndet. För att om du pushar ner armarna eller drar åt den, så krävs det rätt mycket energi i armarna. Så att om du kan känna att de är avslappnade, så är det mycket lättare att kontrollera avståndet som klubbor är från kroppen. Sen den andra grejen vi pratar om. Händerna mitt i kroppen, se till så att vi svingar klubban mer på plan. Om händerna är för mycket till vänster, då skär vi över bollen, eller hur? Yep. Är händerna för mycket ut till höger, då är det för mycket inifrån och ut i spåret. Mm. Så att om du kan få klubban och vara mer mitt i, eller händerna mitt i kroppen, så kan du se till att du har svingat bättre på plan. Sista grejen är klubbhuvudet, är att den matchar överkroppen. Vi vill inte att klubbet är för stängt. För då har vi stängt klubbhuvudet genom slaget. Mm. Då har vi inte behållit loften på klubban och exponerat bouncen. Eller i vissa fall, som jag tror jag aldrig sett i hela min karriär som coach, att klubbhuvudet är för öppet. Jag har aldrig sett det förut. Jag håller med dig. Ja, men om det är det, så har du öppnat upp klubbhuvudet för mycket. Troligtvis har klubban också fallit för mycket under plan. Så troligtvis är händerna här ute också. Ja. Så att, men det stängda klubben ser man väldigt ofta. Ja, så absolut. Det är väldigt viktigt att känna att det matchar vinkeln som jag har i överkroppen. Att du behåller loft i bladet. Så det är tre positioner i rörelsen som jag verkligen fokuserar på. Om de är bra,
då är du troligtvis en väldigt bra pitchare eller närspelspelare generellt. Jag ser ju det här som en jättekraftfull grej att ta med sig, för jag menar, det är många golfare jag vet om där ute som liksom filmar sig själva i alla olika slag, men de vet inte vad de tittar efter. Exakt, så det är precis jätteviktigt. Om du kan bara kolla på de här tre grejerna, då har du en rätt bra idé vad du behöver förbättra. Mm. Om du ser att klubben är för stängt i baksvängen, okej, okay, då behöver vi lägga till loft. Antingen behöver du rulla hand lite mer eller sätta lite mer vinkel i handen för att få lite mer loft i grejerna. Är skaftet för mycket framåt, måste du lisa klubban mer. Mm. Och så är händerna för mycket in eller ut och så vidare. Så de andra positionerna, absolut. Hur ofta ser du att det är, om vi tänker oss, du har tre olika checkpunkter. Kan du se liksom att okej, okay, när händerna inte är i tålinjen eller klubban är för sluten i vägen bak, börjar det också sen då jäklas med punkt nummer två och punkt nummer tre? Alltså ja, om vi petar den ena på plats, börjar de andra också lösa sig bättre då? Precis, absolut. Så en väldigt grej som är väldigt ofta är om klubbet är för stängt. Så känner spelarna att de kommer slå en shot om de bara slår ner den. Så vad gör de då? Då försöker de antingen svinga ut mer till höger för att flacka ut attackvinkeln så de inte gräver lika mycket. Ja. Eller så försöker de nästan falla bakåt och nästan bara toppa bollen iväg. Så att det är en jättestor grej i vinkeln på klubbet. Det har en stor säger till hela rörelsen. Så om du kan få det bra här så kommer troligtvis den andra positionen vara bra och den tredje. Så det är definitivt. Börja med position 1 och sen gå vidare. Ja. Börja inte med position 3. Men jag tycker mig se, alltså, och jag vet inte om det är på grund av vad vi ser i fullslag idag, men jag tycker det är extremt vanligt att nästan se spelare som försöker avsiktligt träna på att få leading edge ner, även i en 10 meters chip eller ett 40 meters pitchslag. Ja. Och det är ju raka motsatsen mot vad vi vill göra egentligen. Ja, jag har inte kollat på någon typ. Luke Donald och Brett Rumford, jag tror aldrig deras blad egentligen pekar neråt. Det hade varit honom. Ja, verkligen, vi får den under någonting. Nej. Ja. Jag har aldrig sett någon som verkligen använder leading edge så mycket. Nej. Så att absolut, få lite mer loft i klubban, få bouncer mer exponerad och det kommer bli mycket lättare att pitcha chipa. Perfekt. Tre bra, riktigt bra checkpunkter som du kan ta med dig för att träna ditt närspel. Tack så mycket, Felix.